Jag har alltid tyckt att det där med att hitta musik till film- och multimediaproduktioner är lite bökigt. Reglerna är ganska stränga för hur musik får användas så snart en produktion ska visas för flera. Jag ska presentera två män som har räddat mig hur många gånger som helst. Kevin och Kalle. Vad skulle jag gjort utan er? Kevin MacLeod har sajten Incompetech med fokus på musik för film. Enklast tycker jag det är att hitta genom att antingen välja en genre. Eller välja ett ämne där musiken är kategoriserad efter vilken typ av film den kan passa till. Och sen är det bara att börja provlyssna. För att få lov att använda musiken gratis i en film måste du ge cred i eftertexterna. Och det är väldigt enkelt att göra rätt. För när du väljer att ladda ner så kommer det upp förslag på text. Och det är bara att kopiera och klistra in i ditt projekt. Carl Malbert har sajten Malberts Melodier som är specialiserad på musik för multimediaproduktion i skolan. Här brukar jag välja att gå in på album. Och så klickar jag på det jag är intresserad av. Och sen är det bara att rulla en bit ner på sidan och börja provlyssna. Och här laddar man ner. Kalle har inga speciella anvisningar för hur du ska tala om att du har använt hans musik, utan han lämnar det till ditt goda omdöme. Och om du har tillgång till en iPad så kan det också vara bra att veta att Kalle har gjort ett par olika appar där du kan generera och anpassa musik för ditt projekt.